Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Idag är lyckans dag. Jag blir så här inringd på ett väldigt spontant läkarbesök på psykiatrin som jag var på nu i morse, och jag har äntligen fått utskrivet ADHD-medicinen. Ingen är gladare än jag. Så jag ska börja på en liten dos nu. Ska börja imorgon. På morgonen ska jag ta en tablett. Så ska vi se om den här sorten liksom fungerar för mig. Men det är så skönt att egentligen liksom få det. Jag har väntat väldigt länge nu. Så jag är jätteglad. Kan man läsa biverkningarna? Det kommer en liten sämre. Plötslig död. Men idag så förlustade jag. Vi vaknade ju samtidigt i morse. Och jag glömde säga grattis till honom. För jag var ganska trött och kom typ inte ihåg någonting. Alltså jag såg nu här. Jag har fått massa fräknar här. Och jag som är så jävla noga med solskydd. Jävla skit. Jag ska köra den här krampbronsen från Kaja idag. Jag gillar inte denna. För att jag tycker att den så här, den lyfter allting som ligger under till. Jag testar nu och ser om det händer. Igen. Jo, det händer. Alltså allting jag har lagt på innan försvinner när jag lägger på den här produkten. Och jag tycker inte om det. Jag tycker det är ganska synd, för att det är ändå en ganska fin bronzerfärg. Den är lite väl mörk för mig just nu. Men när jag har brun utan sol på mig så är den jättefin. Om man är en person som liksom bara vill ta på krämbronser och inte använder typ foundation eller liknande, så tror jag man tycker om den här, för att den är väldigt så här tunn liksom. Men nej, då gör jag hellre så att jag liksom lägger en lite mörkare foundation. Typ som Max Face and Body, för den är också väldigt tunn. Och liksom bara ligger ovanpå. För den stör inte det som är under. Det är ändå ganska fint. Men det blir liksom lite fläckigt. Men på långt håll så ser det bra ut. Så håll er långt borta. Solskyddsfaktor. Det var svårt att säga. Mitt hår blev inte bra igår när jag stylade. Jag tog alldeles, eller egentligen tog jag inte för mycket, men den curl creamen som jag har, alltså jag tycker inte om den. Den blev så himla fettig och tung i håret liksom. Så det känns liksom som att mitt hår typ är skitigt redan. Jag ska baka Snickers kladdkaka. Kolla här, ser inte det fett gott ut? Smör, strösocker, kakao, salt, vaniljsocker, ägg, vetemjöl, dulce de leche, jordnötter och till sist mjölkchoklad. Alltså jag älskar att baka kladdkaka, för det är så himla enkelt. Det går typ inte att misslyckas med. Vi har faktiskt en sån här form som är liksom formad som ett hjärta. Så jag tänker att det ska jag använda. Så vi börjar med att smöra och hälla kakao i formen. Sätter undan den lite. Ner i en kastrull. Sen så står det att man ska blanda i socker, kakao, salt och vaniljsocker i här. Så jag tänker jag gör det direkt i kastrullen. Så slipper jag en massa disk. 1, 2, 3, 1,5. Jag ögonmåttar detta lite. Salt. En matsked. Blanda. Det luktar redan väldigt gott. Man ska röra ner ett ägg i taget. Tre. Till sist vetemjölen. 1,5 deciliter. Rör ihop till en jämn smet. Så ska det i formen här. Grädda mitt i ugnen i 20-22 minuter.
Också rakt in i kylskåpet. Så ska den få stå i kylan och svalna i någon timme innan jag lägger på toppingen. Hej katten! Hej! Hejsan! Det har gått några timmar nu så jag tänkte att jag ska... Siri kommer. Hej Siri! Jag tänkte att jag ska ta och fixa med kladdkakan. Jag är lite så här orolig att den typ inte var inne i ugnen tillräckligt länge. Den var nämligen väldigt kladdig. Det är det jobbiga med kladdkakor är att de ser alltid så alltså lösa ut när de är varma. Men jag tror nog att det här ser bra ut. Den är nog bara väldigt kladdig, men det är ju nice. Det tycker jag att kladdkakor ska vara. Alltså jag är lite osäker på om man ska alltså ta av den här och lägga på allting. Eller om man ska lägga på allting och sen ta av den här. Men jag tänker, om jag får den här så håller den kanske formen lite bättre. Chokladen ska smältas. Det viktiga när man så här smälter choklad i mikron är att man öppnar och tar ut det ganska ofta och rör om så att det inte bränner. Så häller vi det här ovanpå. Så ska jag försöka så här bre ut det så att det liksom kommer ett jämnt lager ovanpå. Allt. Och så in i kylskåpet igen så allt får stena. Så. Jag har satt in en öl i kylen till Sebbe. Jag vet inte om han vill ha öl. Alltså han brukar inte dricka så här mitt i veckan och så. Jag tänkte att jag skulle sätta lite så här presentsnöre runt omkring den. Och så tänker jag så här att jag ställer fram den med Snickers. Kladdkaka sen. Sådär. Alltså det har gått väldigt snabbt med det som jag satte. Som jag förodlat. Så jag tänkte att jag ska... plantera om det lite för att de har blivit väldigt stora. Så jag ska plantera i såna här. Jag får göra lite så här fuling. Egentligen så vill jag typ sätta alla var för sig. Men jag har inte så många plastkärl. Så jag kommer plantera dem tillsammans. Det är framförallt blåklinten här. För de har kommit upp väldigt mycket. Kolla så söta. Sebbe skrev precis att han håller på att åka hem nu. Så jag tänkte att jag ska duka fram och fixa. Så det är klart när han kommer hem. Okej, nu ska vi se om det här blir bra. Vi ska se om det går att sätta i. Ja, men det gick. Alltså det syns ganska dåligt att den är formad som ett hjärta, men den är det. Nu kommer han sen bara.
Hej. Hej. Hej Sam. Hej Sam. Hej Selma. Hur är det med idag? Jag tänkte att jag skulle så här knyta rosetter på båda mejsarna, men... Det ville inte de. Nej. Nej, jag tänkte mig. Ja. Så tänkte jag att de hade dem på sig och sprang dem till dig. Ja, det hade varit något. Ja, men det kanske inte uppskattades så mycket. Nej, jag tror inte det. Ja, är du taget på medicinen? Ja. Vad bra. Du är skitkul ju. Ja, kom och titta. Det är fint att du satte rosett på en öl som är min. Ja. Ja, den ser god ut. Ja. Spotta nu inte på den. Oj, du tog alla på en gång. Ja. Du är galen, mannen. Mm. Grattis. Mm. Tack. Hur känns det att vara äldre? Nej, det känns inte. Nej. Gott. Ja, det var gott. Ja, men då har du. Kolla så söta. Där ligger Emma. Där ligger Siri. Alltså jag mår skit. Jag har... riktigt, riktigt ont i huvudet. Och jag har så här små sovit lite här ute. Men det blir inte bättre. Så jag tänkte att jag ska typ sätta mig i duschen nu. Och bara sätta mig där och köra varmt vatten. Så får vi se hur jag mår efter det. Så himla tråkigt, för vi skulle egentligen gå till gymmet nu och jag var ändå ganska taggad. Men jag kommer skippa det, för jag har så ont i huvudet. Alltså jag har ju huvudvärk ganska ofta och har haft i många, många år. Ibland är det liksom bara så att det, ja men jag får ont och jag tar några värktabletter och typ tar en liten nap och så blir det bättre. Men sen vissa gånger så är det liksom så här, det släpper inte. Det kvittar liksom hur många värktabletter jag tar. Det enda som liksom så här fungerar är att jag liksom går och lägger mig och sover. Och sover tills en ny dag. Så Sebbe får gå till gymmet utan mig. Och det är det tråkigt, för att jag kommer inte kunna gå till gymmet imorgon. Jag ska påbörja medicinen imorgon. Jag fick inte göra någon liksom ansträngande träning de första dagarna. Så jag kanske inte kommer kunna gå dit på fredag heller. För att det inte är bra. Man kan få hjärtklappning och sånt. Och ja, man ska inte kombinera det med den här medicinen med träning i början. De första dagarna. Så jag får liksom avstå det. Så jag tänkte att idag skulle göra liksom så här det sista passet i så fall. För denna veckan. Alltså det känns verkligen som att den här vloggen blev skittråkig. Ja. Skittråkig och dålig. Och typ jag har inte gjort så mycket idag. Man kan liksom inte ha ett superhändelserikt liv varenda dag. Så ser inte verkligheten ut. Men det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag ska gå och lägga mig nu, även fast klockan bara är 7. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Vi ses i nästa vlogg. Hejdå!